Se får du lite räkor. Här, räkor. Han verkar inte gilla dem. Han verkar inte gilla räkor. Hur ser du ut nu idag? Gido. Gido. Där ska vi ögat där. Det ser väl bra ut egentligen. Kom, ska vi titta. Kom, kom, kom. Det var så jävla svårt att vara lite snäll. Vi filmade. Det är ingen fara. Det är svårt att gå bort. Det är också nu. Det är inga problem. Den bulan försvinner snart. Det kanske inte är så stor bul i alla fall. Nej. Jag har inte tvättat det där rågat heller, tror jag. Jag vet inte, han blir däckad av den jävla medicinen. Helvete, han behöver inte ha någon smärtstillande. Jag slutar med den här skiten snart. Det här. Det är onödigt igenom. Om man inte Metacam. Metacam. Här kissar. Här. Jag tog ut mina piri-piri. För det var fullt med bladlöss på. Vita flygare på dem. Jävla skitgrejer. Alltså, jag blir så trött. Bladlösserna. Fullt. De får vara ute en stund. Jag ska sätta en annat sen. De är så klena de här piri-pirina. Jag tog ut dem fullt med sådana här bladlöss på dem. Men nu är det kallt ute, då borde bladlösserna mula, tror jag. De gillar inte det vädret som är här nu. Jag tror inte de gillar det vädret som är nu. Så de får ut en stund. Då ska jag se om de klarar sig. Vita flygare heter de. Jag blir förbannad när det. De är alltså piri piri, paprika, de är känsliga för de där jäkla krypen. Jag vet inte om de kommer ifrån. Vilken tid då? Här har jag gjort en såsblandning åt dig också. Här. Titta där. Och titta där. Mito, mito, mito. Du har ju mat nu. Det kommer snart, Jack. Jag skulle fixa till idag, men det fanns ju ingenting. De har ingenting, Gråsannars tempel. Då köpte jag krabba. Sådana här bitar. Här. Den kan du smaka på. Det är för att köpa en kyckling och koka. Han får inte äta något sånt annat. Han får inte äta vanlig kattmat. Det är kört. Det är kört. Ja, det är kissen då. Här. Den här är chilipeppar här. Den har också fått vita snävla vita flygare på sig. Förbannad, det är jävla skit alltså. Jag får ta såpa igen. Det ska inte behövas, det är irriterande. Fruktansvärt irriterande. De stod ihop dem där så det vart. De hoppar ju över. Ja, det måste vara smultron det här. Jag ska beställa det här när Mount Everest frön och sätta här inne till nästa sommar. Det är det vanliga smultron. Jag minns inte riktigt, men jag för mig att jag gjorde en grej där. I en av de där urorna. Och då satte jag smultron igen också. Jag ska lite blanda. Man får inte blanda smultron och sen jordgubbar sådär. Man inte ser skillnad på dem. Det är irriterande. Jag fick 14 planter från de där fröna från Mount Everest. Men sen övervintrade de inte utan de dog allihopa till våren. Och det är inget roligt. Det är inget kul. Det är.
Så jag måste få igång det där igen. Jag vet, Mount Everest, jordgubbarna, de växer uppåt. Alltså, det är inga revor på dem. Så man kan ha dem högt. Va? De, det är det som är intressant. De är som klängväxter. Då kan man ha dem i backen. Och klarar de av ogräs också. De behöver inte hålla på och dona med massa halm och skit. Det tror jag inte i alla fall. Det är underlättat. Så kanske det är så att de gör bär varje år. Och man behöver inte hålla på och plantera om med revor. Det är det som är intressant. Det är genforskning, det är genetiska grejer. Ska man egentligen inte hålla på och hjälpa och gynna, men vadå? När det börjar växa, när man kan sätta bananer och växa på björkar, vet du, då är det business. Bananbjörk, vet du. Betula. Då är det roligt. Det blir kul. Men påskydda evolutionen. Gensaxen. Det är bara att saxa på, vet du. Bara saxa på till ett annat land. Det är dags att bygga Noaks ark. Hur är det, skuggan? Är du sjuk eller? Fan, du var ju så pigg i morse. Du kortade upp för träna i morse. Ja. Han är sjuk för han får inga godisar och fribacker längre och hussematt. Jag får inte igen. Och det finns inga sådana jävla godis att köpa heller som man kan, som inte innehåller sånt där som inte katten får äta. Det är sant. Det är unirera. Jag kan inte. Det heter någonting. Han har det här problemet, den här kissen. Så han får kristaller i sin urinblåsa. När han äter vanlig käk. Han ska ha mindre magnesium och mindre fosfor. Och då måste man ju fixa det. Jag ska köpa kycklingen och då ska jag koka kyckling. Då får han spara kycklingsbat. Buljong. Och sen köttet kan man ge. Om vi inte har kyckling i frysen. Kanske. Jag vet inte. Jag tror inte jag har det. Vi får titta på det. Jag glömde bort det. Jag ska skriva upp annars. Börja skriva upp. Jag ska ha plastpåsar, soppåsar också. Jag har glömt det flera dagar nu. Jag glömmer bort sånt här. Titta på fåglar, skuggan. Titta på fåglar. Ja. Så ja. Vi har käk där på golvet. Det är bara att dunka ner. Det är buljong det här också. Krabba. Det är gött. Prova smaka lite. Det är inte far. Ja, om du smakar så kanske du... Ja, du ser. Titta Albin nu. Får du se Albin. Han är jättedyn. Han brukar bara slicka. Han skiter i att äta. Nu drar det bara det blötaste. Det kanske räcker för honom. Han går ut och fångar något viktigt där ute. Det finns flöjande stekar utanför fönsterrutan. Gärna där kött också. Det är inget fel. Det är hummer. Languster. Det kan krabba. Krabbfingrar. Det är bra om vi dricker mycket nu för att för han hade förhöjda värden av det. Och då blodprov på honom. Nu får jag inte ge någonting sånt. Sånt. Och det är sånt som det står steriliserad katt på påsarna. Men jag får inte, det ska vara veterinärmat. Men det här är ingen veterinärmat, men det, jag tror det är ingen fara. Ät lite också, skugga. Det går ju att spisa också. Jag gav mig lite ost förut. Törs slicka bara osten. Han är inte van att äta så. Han är bara van att äta torrisar. Ja, men han fick i sig lite vatten nu. Han får gå ut och ta en flygande stek snart. Nu kan vi där. Hej då.